Jag ska besöka ett sjukhus och ta del av ett stort problem här i Malawi, nämligen att många barn är undernärda och helt enkelt lider enormt. How ill was the child when you came here? Ana roba kwambili. Aizimoneka ifo yatasibulira ndiso yobwela kunoma. Mwana akagulira tsulirose. Ifo yakulira dzinhu. Patricia has severe acute malnutrition. In the case some babies come up to death. Om UNICEF inte fanns hade de här barnen förmodligen inte överlevt. What are you hoping for the future? Ana ngakunoma akwadza bilo joni. De som kommer till sjukhuset har ju väldigt goda prognoser att överleva. Så att UNICEFs arbete är oerhört viktigt.